I'll smoke, get off. Jag har den. Det är en VB-bomb, det är en VB-bomb. Jag kastar upp den på taket. Så vi får lite kontroll. 15 sekunder. Mitt lastbil. Jag är mitt. Jag kastar den till er om det går. Nej, ja. Jag kastar den, jag kastar den. De spanar en maskin. Nej, det är en i mitt. En mitt nu, han sparar mot oss. Ja, den där. En höger sida. Nej! Ja, vänster. De kastar ut, tror jag. Eller? Jag smokar och ser. En är dubb. Bakom oss, jag vet inte fan. Ja, nu är ju spawntrappa, jag springer till deras grandma. En är mitt, två är mitt, Han är one shot, ball one shot. Jag är uppe i grandma. De spanar maskin. Kan jag tänka mig, ja. Ja, de är här borta. Nej, vad fan är bollen där? What the? Ah, kasta. Jag missade hela skit. Han är mitt. What the fuck? Ja, han kastar en till. Den är 15 sekunder. Jag är inne dubb. Två höger sida på deras. Här var bål. Död. En bakom oss. Jag ser. Jag kastar. Oh fuck. Nej, vad fan händer? Thank you.
lät som en här rucka chacka grej. Ja, vi kör den där nu då, Victor. Kör, spring höger. Om det inte är någon dab. Liksom. Fast jag vet inte om han tar den nu kanske. Ja, det gjorde han. Han kommer dö. Han sprang in dab. Ja, men vad? Hur springer han egentligen? Jag har en spawn på den. Nej, jag dog, men... Är det någon på en ny boll? Nej, jag satte ett skott. Nej, jag missade. Fan, jag kom för lågt på den. Vad gör de? Fan. Jag hej, vad fan gör han? Fan är bollen? Kasta ut den. Ja, nej, där ser jag. Wow, vad fan vad klant jag är, så jävla. Jag går maskin. En dub. Ah, jag dog. Han är dub. Jag vet inte varför den där snubben ska gå in i dub. Nej, jag börjar typ somna här verkligen. Jag är en mitt i alla fall. Utanför dub. Nej, då ser jag. Kommer se. Hopp. Har ni med eller? Hör ni mig? Yay. Hör ni mig? Nej, det gör jag.
jag fick tillbaka mottagningen.